jag väntar på dig. Vart, vad händer där nere då? Jag är här vid Redstone. Alltså, eller Redstone, jag menar här när du ska springa med TNT. Ja, men hur kom du därifrån? Eller vad var det där nere? Det, jag hittar inget speciellt. Okej, okay, ja. Vart lägger jag den då? Akta! I mitten. Du måste högerklicka på TNT. Jaha, kan jag göra så? Va? Vad tror du? Gör så här då. Nu. Ah! Nu. Here we go. Kan vi inte ha sånt här? Okej, okay, wow. Vadå? A lot of graves. Bara gravar. May the leaders of this castle rest in peace, except for the soul king who has driven by madness and darkness. Vad fanns det där i? En spade, dags att gräva gravar. Time to dig some graves. Are you sure? Yep. Okay. Yes, I'm sure. They thought I was a simple nightmare. Well, that isn't over just yet. It's about to begin. These wooden panels are my only form of diary. Let not waste them, should they stay firm. Yes, I killed everyone, so what? What do they know? They say I'm crazy. Ha! What an understatement. Lol. Oh man, more reading. Orkar inte läsa. For those who want to read it, because I don't want to read this. I do not want to read this. Today, never. Ha. Today, never. Ha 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 ha. Butler, what a nice role. I get to it right now. Huh? Do a better role. Vad finns det där i? Frön och skålar och torches typ. Men det är inget viktigt tror jag. Wait, what? Dörren där borta öppen. Yes, yes. Vad sa du? Yes, dörren här borta öppen. Den vi ska tillbaka. Really sorry. Va? Det var jag som gick åt fel håll. Har du varit här inne? Vi ska gå tillbaka. Nej, men det är något här. Vart då? Men varför skulle du annars... Har du varit här inne, Robin? Vart är du ens? Här. Du borde jag se dig. Nej, för du springer ju iväg. Ja, men jag såg inte det. Jag letade. Vart då? Här. Det här stället. Det här är ju från början. Här inne har vi inte varit. Jo. Jag har inte varit här inne. Ja, men det ser bara inte ut så här nu. Eller ha, det här var det secret stället jag kom till. Kollade du vad som var i kästen där borta? Ja, det stod att det skulle vara massa diamanter, men det var bara kol. Vi ska tillbaka nu i alla fall. Är det en pig? Det var som pigspaners här inne. Ja, jag vet. Ah, ja. Hur kommer vi tillbaka nu igen? Nej, men följ efter mig. Vi ska tillbaka, det stod ju det. Vars då? Innan, alltså i den här dörren, när vi, innan vi kom ut igen. Det stod att vi ska tillbaka till poolen. På det där alltså, stället vi var i från början. Jag måste gå back to
the area where you woke up, then go to the pool of the man, break the bottom of them, you'll run. Aha. Men det var svinga tillbaks. Kom. Vi måste gå upp här. Just. Don't you follow me? Jag har ju fått en pickaxe. Ah. Men spring. Jag hatar att man måste dubbelklicka på W. Kan man inte bara trycka på typ jävla knapp? What happened here? Aha, det ska vara så. Aj, så här är det på dag. Nej, men jag tror det är fel. Tror jag med faktiskt. Ja, det är fel. Springer vi åt andra hållet då? Såklart att det är fel. Aj, ja. Bunny jump! Yeah! Yeah! Where is that working, man? Where did you go? Wow, we had a lot of free to catch up with. Sir, welcome to the hidden library of 100 trials. Your mind will be tested with help of absurd puzzles. Your courage will be tested when you'll face madness. Your might will be, well, considered a difficulty of fighting hundreds of enemies. Your might will be questioned more than it will be tested, nevertheless. These tests are necessary to prove you know what? I won't tell you, that'd be far too easy for you. That'd be far too easy. Your job will include the understanding of these tests after this. Your survival the goal will be the least of your worries. Oh man. Nom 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 nom.